Tjena. Nej. Nej. Ska du börja så? Tjena. Hallå, eller? Nej, men sluta med det där. Göteborgs. Jag är redan på det där nu. Hallå där! Välkomna tillbaka. Är det någon som har varit borta ens? Robert? Ingen har saknat oss. Nej, det är ingen som har skrivit. Jag undrar vart det kommer några fler av det. Välkomna tillbaka till Café Öräng. Jag heter då Emil Öräng och bakom kameran så har vi Robert Ekblom. Också kallad Dum-Robert eller Kamera-Robert. Lägg av. Ja. Men det finns en Rom-Robot också, men han är ganska trevlig han. Han kan ju också följa. Han har Rom-TV. Och då han du tyckte var så rolig. Ja, när vi var i Göteborg. Jag ser framför mig Kringlund vrider sig. Exakt, vrider sig i graven. I alla fall, vi är en drinkkanal där man gör drinkar. Lite på uppstuds har vi kommit fram till idag. Idag har vi en liten specialare. Vad ska vi göra idag då? Idag ska vi fira ett födelsedagsbarn. Ja, så vi har med oss lilla Ylva, 6 år gammal här. Välkommen! Nej, det är inte Ylva. Hon kommer nästa vecka. Nu har vi en liten äldre person. Och det här är ju en person som har fått tag i god guldmedalj från kungen. Nu vet man blir, om det är 9:e eller 8:e orden, vad fan var det? Om man har gjort någonting bra för svenska riket. Robert kommer inte ha... Ylva nog inte jag har inte gjort så jävla mycket bra. Nej, det. Tvärtom. Du blir då borttagen nu från den där listan. Den enda som är bannad, som har gjort det sämsta. För... Hellre är känd än okänd, mitt livsmotto. Ja, Svea rikets sämsta människa, Robert E. Kim! Välkommen yes. In! Härligt! Välkommen in till Café Öräng. Mäktigt! Din fru har ju gett dig då i present att få vara med i Café Öräng. Står som 6 du. Miljoner gav hon. Mm. Det tyckte jag var ganska bra deal. Ja, men det är en rimlig summa. Det är en rimlig summa. Men Kim, vad är det du sysslar med om dagarna? Varför får man en medalj? Ja, det är ju för att jag har bott här i flera år i det här landet. Ja. Och, ja, men det har jag också. Jag har framförallt, så, ja, men framförallt att jag går runt och berikar med både utseende och allting. Det är mer för att du är vacker. Ja, helt enkelt det. Därför fick inte du det, Robert. Du kan hitta många anledningar till varför jag inte har fått en medalj. Ja, exakt. Ja, men det är ändå helt sjukt. Men du jobbar inom trav. Sporten. Ja, precis. Jag har varit travkusk i ett gäng år och på, ja, om jag får säga det själv, det får jag ju. Ja, det är vad fan du vill. Ingen som kommer och kollar det här. Så, ja, men på hög nivå ändå de senaste åren. Och, ja. Nu har jag snöat in lite mer på det här, så att just nu så kör jag någon sorts både och då. Det är både bar och trav. Och... Hur kan man kombinera det då som bra? Hästar, är de inne på det där? De gillar ju sprit om de har fått ett sår kanske. Då. Ja. Men i övrigt så rynkar de på näsan. Det är inte så att du står och blandar så här. Nu ska han få sig en negroni, annars kommer han aldrig vakna till. Nej, precis. Mm. Det kanske vore något. Jag vet inte fan om det är provat. Men nej, de där hästarna de är inte så inne på det här. Men jag tycker det är kul. Och sen, det finns ju lite likheter, typ att man har... Man måste ta lite folk och man måste kunna jobba lite grann under press och typ så, men annars är det väl åt två helt olika håll. Ja, men det är lite som att ha ett bartid är ju som att ha ett stall ungefär. De ska utfodras och det ska tränas och det jag kan tänka mig att det är samma. Och sen är det fredag lördag, då är det lopp. Skarpt läge. Du är ju ett fan, din fru sa till mig så här, du är ett Negroni-fan och det sa du också. Ja, just det. Eller jag krävde en när jag klev in här. Ja, det jag fick sa. Du inte. Nej. Men då tänkte jag att han var ganska otrevlig också när han kom, ska jag säga. Ja. Innan han hälsade sa han Negroni. Negroni, så skrek han åt Robert. Men jag tänkte att vi ska göra ett Negroni-special idag. Och på svenska Negronis. Och hur fan gör man det? Så jag har tagit fram lite såna här grejer som jag tror kan behövas. Vi har Wet City, känner du till dem? Ja. Jag har någon akvavit hemma. Ja, svinbra. Det här är deras lite mer... Ja, men... Rabarber aperitivo. Ja, exakt. Och här är en med lite mer kaffedriv. Så jag tänkte att du ska få testa de här. Och då ställer vi dem här framför lite pedagogiskt. Eller hur, Robert? Ja, ser jag dem också. Ja, jäklar. Det var inte så bra för att du såg. Så det här då, we teamed up with the Italian distillery Strada Ferrata. The two teams agreed to create a red bitter aperitivo. Det kan vi väl fan behöva, eller? För det här påminner ju ganska mycket om lite om Campari, de tonerna man kanske saknar i svensk sprit överlag. Kanske lite mer åt citrushållet ändå. Ja, mer citrusdrivet, absolut. Och det saknar vi också i det här jävla landet, för det har vi inte heller. Det är inte bitter mycket. Aperitif ska ju då påminna lite om den här. Just det.
Om du doftar på den här, men den här är lite mer... Ja, ja. ...speciale i tonen. Och den här är också alkoholfri. Du är lite snål med... Men visst, det går att fylla på. Så ja, det är alkoholfri. Ska du sänka de här så då får du... Be my guest. Sen... Värmuten här har du säkert prövat någon gång. Det här är från Charlotta, spriteriet. Det blir ju värmuten i det här, tänker jag. Vad heter hon i efternamn, eller? Nystedt. Nu var han så där kaxig igen, hör du det? Ja. Det är som att han... Oroväckande. Ska inte du stå här då? Kan jag filma? Café Eka. Jävla stjärna. Sen har vi aperitif från Von. En kompis till mig som gör de här grejerna fick faktiskt det idag. Så ska vi testa den här. Också alkoholfri. Fyller du också år? Nej, det gör jag. Du får grejer ändå, du. Ja, exakt. Jag har ju såna otroliga alkoholproblem. Jävla drömliv. Mm. Nej, det tror jag inte. Det är tvärtom. Men den här, ska få testa den här också, ska vi se. För den här tyckte jag blev jävligt cool. Mycket så här Porsche och Malört, så det blir väldigt så här sköna, bittra toner. Här är också en alkoholfri. Och det här är Franka. Så en nordisk aperitivo kallar de det här för. En nordisk aperitif. Fan, det finns lite av sånt här ändå, du. Ja, men jag tog ju fram nu till du skulle komma. Jag hade inte riktigt så här... Det har inte funnits förut. Tills du kom. Nej. För utan dig så hade det här... Sen har vi en rosa Negroni då, från Stockholms Bryggeri. Och det här är egentligen en färdig produkt, skulle man kunna säga. Det är deras Pinkin, tror jag. Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Och så läser jag. Ja, det tror jag. Du vill bara visa att du kan läsa. Ja, exakt. Att jag inte lider av. Sen... Mic Drop. De här gör jävligt snygga flaskor och bra grejer. Det här är en Bartender Edition som de kallar för Dry In med lite grape i. Och det kanske man vill ha. Kanske. Jag vet inte. Så jag tänkte att du ska börja från höger nu och tänka så här. Nu ska vi blanda först en Negroni och sen ska vi blanda en till. Så tänker jag. Ja. Vad tänker du, Kim? Jag tänker att jag börjar från höger. Då börjar jag från vänster. Ja, och så möts vi som Lady och Lufsen i mitten. Två alkoholiserade hundar. Jag tror frugan började ångra att hon har köpt in det här avsnittet. För de har hångla i banan och sånt. Men bra. Ja, det var fint. Passar den in i grånet, tror du? Ja, det är väl klart att den gör. Det är väl klart att den gör. Allt åker väl ner där egentligen. Men den... Allt behöver inte köra ner. Men tror du att det blir en bra bas? Man kanske blandar upp också. Det kan man ju också göra. Det gör inget. Kan vi inte bara gå vidare? Jo, kör. Kör. Ta. Det finns ju, jag ser fler glas. Det är inga problem. Det är lugnt. Får jag vad vi vill. Det täcker budgeten, så att säga. Vad tror du den där då? Det är också från Wet City. Ja, den där var ju mycket tyngre då, naturligtvis. Ja, och lite mer kaffetoner i. Ja, precis. Jag gjorde någon sorts kaffe-negroni häromdagen. Men, gott ju. Det är ju gott, det gillar man ju. Men det var två helt olika håll. Men la du det typ kaffebönor i Campari eller i Värmut? Eller hade du något som var? Nej, jag fuskade. Hade lite kask i faktiskt. Ja, det är bra. Obetalt samarbete. Ja, verkligen. Här har du då den bitter aperitivet. Den här jobbar vi ganska mycket med på Facit här i Umeå. Så den här och få lite mer bittrare toner i vissa grejer liksom. Vilket jag kan tycka är... Det kanske inte var meningen för dem att säga. Nu ska vi göra en liten sån här bitter aperitiv för till grabbarna uppe i. Exakt. Men vi slängde i med sprit istället. Den är ju jättegod den med. Men det är ju väldigt, väldigt, väldigt somrig smak. Ja, och lättare som fan att jobba med. Och den har vi värmet den. Och den blir så där. Vi går vidare. Härligt kryddig. Vad jag kan tycka behövas också när man blandar allt från när man hattan till någonting där du behöver krydda upp en cocktail helt enkelt. För den här, bara den här och dunka ner i typ en whiskey sour. Oh, eller... Jävla vad god. Ja, skitbra. Och jävligt balanserad. Ja, fantastiskt. Och det här tror jag är, vilken årgång är det här? Det här är 2019. Chateau är det här. Det är själva vinet de använder. Och så tillsätter de då tranbär, lingon, malört och rosmarin. Eller det är jävligt läckert ändå med den där etiketten. Att det är så... Tillverkad 113-36. Hantverk. Annars hade man inte vetat vilken del det var. Nej. Det är lite jag trodde det var ett annat postnummer. Ja, det om man ska vara helt ärlig. Förra jag testade var 113-38. Det smakade helt annat. Ja. Det var inte ens en värme faktiskt. Det var... Det är mitt på... Det var Coca-Cola faktiskt. Vet jag. Coca-Cola var det. De gjorde det upp till jordbrovet. Hemligt recept. Nu kan man säga. Även precis som det jag tog nästa glas. Ja, bra. Så inte spelar någon tid. Det var mustigt. Mm. Jag gillar den där. Men väldigt speciell, alltså om man jämför. Nu tjuvtittar här igen.
Just det. Också alkoholfri. Men den här bara, du vet, så gör alkoholfria sprits och vad som helst på. Ja. Funkar ju skitbra. Jag tänkte på den här. Jag tycker gott med både typ en blaskig liksom Negroni eller en tyngre. Ja. Men den här är kanske lite mer just åt smakhållet. Ja, verkligen. Vi kan göra en mastig nu och så gör vi en lättare som avslut. Ja, det kanske är rätt väg. Jag vet inte. Du har tre kvar nu. Ja, förlåt. Vi får se vart fan vi är någonstans. Har du någon idé, Robert? Jag är väldigt idélös. Jaha. Jag får inga medaljer, så jag... Nej. Jag är lite bitter för det fortfarande. Kul. Det här var ju just åt det hållet. Ja. Robert-hållet. Ja, så där smakar han. Ja. Det måste vara fantastiskt. Han krävde ju att jag skulle slicka lite på hans handflata när jag kom in här. Men ja, det var faktiskt... Han kallas ju för saltstenen hemma i Kiruna, vet du. Ja, ja. Men då hade han som saltsten när han var barn. Till djuren. Till älgarna. Alltså. Han stod bara, stor hamster. Stor och fet barn. Stod han ute och så kom älgar och renar och slickade på honom. Det var lite obehagligt faktiskt. Men det, ja, han har växt upp och blivit en... Ja. Han hade blivit större om han inte hade lapat igen hela armen där. Det är pojkarna också. Han har ju bara en arm, Robert. Ja. Vad fan. Många men tre man. Ben har han. Han har ju en yxa i sin byxa. Nu ska vi se. Smaka rosa Negroni. Mm. Jag tror att det var det de ville få till faktiskt. Ja. Bra gjort. Ja. Det ska vi ge dem cred för. Ja. Mitt i prick. Sista jäklar. Då. Jävla grapefruktgin. Grapefruktgin från, det är ju några grabbar från Sundsvall som har tagit fram etiketten och även är med och gör destilleringen. Men det görs av Jonas i Tevsjö som gör även jävligt mycket bra grejer. Jag tror han gör det vid 100 olika produkter. Men... Jag har faktiskt de andra brorsorna till den här hemma, men just den här har inte lyckats. Det var lurigt och men och var det hackers på? Jag vet inte fan vad det var. Ja, de skrev det. Ja. Det var väl ett jävla mäkt det där ett tag. Mm. Jag märkte aldrig riktigt av det där. Nej, du får väl privat levererat. Nej, ja, men vi har restaurang så behöver vi. God. Gott ju. Som satan. Ja. Så vad tror du om det där som grund? Det här, ja. Absolut. Kör ner bara alltihop. Klart. En tre av allt det här. Tre av allt det här. Världens Pang. Dyraste jävla Negroni. Nej, men jag tänkte ginnen i alla fall som grund. Och sen får du blanda lite som du vill. Ja, jag får. Ja, du får. Och så tänkte jag göra en till dig. Så är det tävling alltså? Ja. Mäktigt. Ja. Vem är domare? Jag är domare. Men du vill ju också ha med Herne Botanica. Så tänkte att den slänger vi in som en... Det är en av dina favoriter. Absolut. Mm. Så, du får välja lite som du vill. Ja, coolt. Mm. Så jag ska göra ordning. Jag fixar glas och is. Läckert. Under tiden så bara häller jag på här då, eller vad han drog. Jag är van, om man säger så. Vi tar... Jag sätter igång helt enkelt. Jag vet inte riktigt vad som är kutym här i kanalen. Ja. Men... Det har ju ditt då, så att du vad fan du vill. Ja, exakt. Ställer upp den här också, så får de lite commercial. Det behöver de. Det är ju ett gäng från Härnösand, faktiskt. Så. Vilka då? Härnö? Ja, jag gissar som nu. Som gör gin, ja. Vet du det, Emil? Att det var... Nej, det där är... New information. Jag vet inte hur mycket du vet om det här med alkohol, men... Det gillar du. Men jag gillar att du gillar inte jag. Vet. Så nu har du... Vad har du för sprit i nu då? Nu är det här nu Botanical och Vermouth än så länge bara. Det gillar du. Ja. Är det lika delar då eller? Ja, precis. Och så tänkte jag ta en hälften av den här och den västkustska, heter det så, kollegan. Ja, verkligen. Kan det vara en kul idé? Det där idé. Tror jag är en bra kombo. Så du får både den där citrusdrivna och den lite mer med kaffekör och lite mer djup. Precis. Tillsammans med en jävla potent här nu och Vermouth. Kul. Är vi något på spåren där, tror du? Jag tror det. Vi kör lite washy-washy här också vid sidan. Du kan göra så här, vet du. Sån här. Där, bättre. Jävlar vilka grejer. Mm. Det rullar på här på facit. Det här luktar ju fan. Jättebra. Smaka. Om det är något du saknar. Man kanske skulle göra en ännu fräschare, eller? Mm. Vad gör du då? Har du i något av de här? De? Jag är lite inne på den här brorsan här nere. Mm, kör den.
Vad tror du om det? Mm. Det tror jag är en jävla... Ska vi hålla den här? Jag håller den. Jag ber om ursäkt att jag inte höll den innan. Det var dumt, Robert. Du ska ja, det var mycket. Ja, ja. Jag vågar inte säga någonting. Nej, det ska du fan i mig. Jag kör lite, det är inte nattklubbstempo riktigt på mig nu. Nej, men det är inte på någon här på faset. Så det är, du passar in. Har jag jobb? Mm. Satan. Ja, men det är bra. Tycker inte alls att det var något. Smarrigt, ja. Eller hur? Jättegott. Får röra ihop den här jävlarna. Kan vi inte göra det? Är inte det en bra idé? Jo. Nionde gradens konunga Negroni. Ja, den har jag aldrig druckit. Det är inte så många som har gjort det, eller? Nej. Och inte så många som har druckit det heller, faktiskt. Min far, han var ju konung. Asså? Av Indonesien. Jaha. Vilken del? Söder. Söder den, ja. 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 Min pappa var där faktiskt en gång. Okej. Okay. Mm. Kanske de träffades då? Det tror jag inte. Är du min bror? Ja, exakt. Har du någon sil där? Jäklar, vad läckert om vi hade... Men det är inte ditt ansikte? Nej, Staffan Ling. Jaha. Också en gammal kung, faktiskt. Han har jag aldrig träffat. Nej. Han kommer nu! Hallå där! Du sprayar det med lite havtorn och värme och grejer, så får du göra det. Får få lite frisör. Är den här ja. Bad boyen? Du kan spraya den i munnen först så du fattar vad det är. Ja. Skojar du nu? Nej. På dig eller på mig? På dig. Och jävlar, över hela käften fick jag. Du sa i munnen. Ja, det hade varit bättre. Ja. Så. Så. Tycker du? Inte missa kanske. Kör till. Så. Så. Läckert. Nu ska jag testa den här. Jag ska också ranka den här. Mot min. 1-5 och jag får ranka 5-10. Konstigt. Ja, det kan bli lika. Ja, kan det bli. Robban hade ju gjort. Du gjort det så, en sån här dum tärring. 1-3 och båda blir 3. Ja, det är trevligt. Om man inte gillar tävling just så är det... Herregud. Min jävla rolig. Doftar ju himmelskt. Jävla kombo alltså. Den här är bäst hittills skulle jag säga. Ja, jag håller med. Det är min tur då. Mm. Vi se. Jag tänkte ta en grejpjärn. Och så tänkte jag tänkte göra det här lite klart. Mer som en sprits nästan. Så att du får en liten Negroni sprits variant. Så en trea av The Bartender Edition, alltså grapefruktvarianten från Microp. Det är okej om jag står och suger på den här lite. Ja, gör det. Det tycker jag är trevligt. Nu står det bakom. Mm. Tittar över axeln. Mm, sa pigan. Nu fick jag in den. Robert! Också. Fan, jag har ju sagt åt att sluta med. Du blev ju anmäld sist. Av en piga faktiskt, från Ljusdal. Ja, Madeleine. Den gamla. Ja, hon dog i traget några veckor senare faktiskt. Ljusdal, där är det ju, det är väl hälften så stort som av vissa andra platser, va? Det kan man säga. Statistiskt, ja. Statistiskt sett är det rätt. Sen är det inte så många som vet om det faktiskt. Sen ska vi ha lite äppelsyra där. Nej, kvitten ska vara. Jävlar. Har du smakat kvitten? Nej. För det kommer du digga, du som ändå mäktigt. Är... Du smäller lite kvick den här. Ja, du smäller lite kvick. Tala om kvick. Tala om Thomas kvick, va? Mm. Hur går det för andra kvick? Det går rätt bra. Bor ju i Undersåker, en gammal skola. Det här har vi pratat om i 2B, va? Det är sant. Jävlar, jag gör det. Det är riktigt sjukt. Det var min andra gissning faktiskt. Det här var gott. Mm. Det var... Så där, det ser ut som små äpplen, så smakar det väldigt, men det har samma sjukt. Samma enzymer mer eller mindre, eller samma smakbild egentligen som citron, så det blir väldigt så här. Och det doftar det här nu. Så det doftar det nästan lika gott som det här? Mm. Nej, inte så där gott, men... Dum Robert. Ja. Mm. Ja, han fick inte smaka på den här i och för sig. Men... Nej, men det ska han. Inte något sånt där starkt. Åh, oh, tydligt. Du hör det, han har ju en jävla palett. Du sa ju precis att det var syrligt. Vad sa du? Han har många paletter framför. Jo, han gör det. Ja. Han läser in. Shit, skakad Negroni nu. Mm. Jag tänkte också först flärat omkring så här med shakers och grejer. Men...
Jaha, vet ni varför skillnad? Nej, okej, okay. Du kom tillbaka, vad skönt. Vad är det för skillnad? Berätta fort. Nej, det är mindre det ena och den andra är mer. Är det ljusare skämt igen? Det är mitt enda. Kör samma bara. Han har skrivit ett skämt inför det. Ja. Jag måste ha något kul att berätta när jag kommer till stan. Kommer inte ni restaurang varje gång? Jaha, hej, hej, det är jag. Har ni sett den här medaljen jag har med mig? Ja, har ni hört om Ljusdal förresten? Jävlar. Overpour. Ja, det måste man säga. Men ja, du vann. Det ser coolt ut. 9-10 ska jag säga. Lättdrucket i alla fall. Ganska mycket sprit i. Åh nej. Åh nej. Åh, jättegod. Nej. Men jag tänker att det här är kanske mina Jennys. Ja. Och det här är min. Just det. Vad så vi tänkte faktiskt. Nästa vecka, vad gör vi då? Då är Jenny här som gäst faktiskt. Och, hon har köpt 6 avsnitt. Som vi bara kör varannan. Riktigt sjukt. Vilken är den mest inbringande hästen du har? För de heter ju alltid så här. Något namn av familjen där de kommer ifrån. Ja, du vet, så här, lite så är det. Stall, Statoil, ja. Q8. Och sen heter hästen. Vi har ju den tredje son, pappas man, Mia. Exakt så heter vår bästa häst faktiskt. Mia. Mia. Nej, men vi har ju några som har samma så här efternamn. Men sen har vi även döpt några stycken själv. Och då har vi kört lite Inspector Gadget-tema. Jaha. Så en heter just det. Och så har vi en klå där, hans nemesis, klappar katten och flög iväg. Ja. Och sen har vi haft King Kong, var en bra häst vi hade. Känns inte det som ett klassiskt hästnamn? Sjukt nog så fanns inte det. Men man kan ju söka. Ja, exakt. Så köpte vi den här och tänkte han hade så märkligt namn. Det var en massa punkter och krångel. Så att vi får döpa om den här till något bra. Så tänkte jag, det hade varit coolt. Men finns det? Nej, det gjorde det fan inte. Helt så att, någon borde ju varit före där. Ja, det tror jag var konstigt. Vi hade en drink faktiskt på mitt förra ställe. Som, det är väldigt många år sedan, som heter Hyperion XX. Ett av de så här mest legendariska hästarna. Och då gjorde det med kastanjegrejer så att det skulle låta. Okej. Ja, det är lite luddigt, men det, jag kan ge receptet sen. I och med det då? Spelar ni? Ja, det kan man säga. Det var lite luddigt vad vi gjorde överlag faktiskt där. Men vilken var då? Vilken är den mest kända hästen? Den vi ska hålla koll på. Den man alltid ska satsa på i V75. Hur ofta har du 7-1 på V75? Det har hänt då, men nu är det nog 20 år sedan. Jag gick över från spel till sport kan man säga då. Så att nu spelar jag väldigt sällan. Men man får spela på sig själv? Nej, det får man inte heller. Åh, vad tråkigt. För det sa han att han hade gjort innan faktiskt. Ja. Ping Svenska Spel. Spelinspektionen kommer direkt. Ja. Nej, men vår bästa häst, Global Feature, en fin 3-åring som jag har. Ja. Kommer ihåg det? Bara Global Feature, in alla pengar. Håll koll nu. När det är nästa lopp? Han startar förmodligen 2 juli på Solvalla. Oj. Då är det fan bara att logga in pengarna. Det ska vi göra. Global Future. Global Future. Global Future. Global Future. Feature, inte Future. Feature. En helt annan häst. Global Hur kan feature. Du ens... Nej, det var dumt. Villa bort. Däremot, den häst som jag tycker om heter Global Future. Den är jävligt bra. Ja. Startar i Åbo 4 december faktiskt. I Lucia-loppet som är 9 dagar efter. Det är ett tag dit. Det är det. Men vi kämpar på. Stort tack för att du kom, Kim. Hoppas det var lika kul som jag tyckte det var. Grymt. Vi vet inte fan om ni tyckte det var kul. Vi ses nästa vecka. Fort. Kul. Super. Äntligen.